Det vi ska testa idag är att fota modeller under vattnet men använda ljussättning från mina Elinkrom-batteriblixtar. Det här blir jättespännande och lite läskigt. Hur som helst så tror jag att det blir roligt. Så! Det blir så jäkla bra ju. Ja. Men vi har en grej kvar. Jag har tagit med massor med vit byggplast. Vi får se, i teorin är det här jättefint och bra. Så supercoolt att kunna ha ett ljus som man kan kontrollera både riktning och styrka på. Det blir jättekul att få komma hem och titta på dem i stort och få jobba med dem lite och se. Men i kameran ser det ju helt fantastiskt.